11 poäng. Och spår 6. Brorsan van der Berg, nummer 10. SNK Trollhättan, KRT där också. Naturlich, 12 poäng. Yeah! Igår för Torbjörn. En andra plats i en hitseger och så stannade ju startkurvan. Ja. Och får vi tro att de inte kör varandra av banan. Det hade vi andra familjefighter igår. Som slutade bredvid banan. Det är väl Jörgen som är först, så är det. Sen är det naturligtvis många fler om ur där. Jörgen från den där i. Drar iväg ordentligt, tyvärr så stannar det för Torbjörn. Eller var det sitt i Daniel Rang hade en bra lördag. En tredje plats, 2 hitsegrar. Är han med här nu och fightas. Skog tog lång tid på sig i alternativet. Han kommer med god fart in i busskursböcker där borta. Sista varvet också. Alldeles strax. Jörgen van der Berg in under målflaggan. Summa summarum 23. Och arbete av Jörgen Lundqvist. Delar Nissan. Andra platsen är hittet till Daniel Rang. Bara på klubben. 3 poäng. Sammantaget. Dödslopp med Jörgen där. Och så Torbjörn van der Berg. 4 poäng nu, har 16.